Sist ut i det här innovationsblocket så har vi en riktig uppstickare på marknaden som tillverkar korslimmade moduler till 2- och 3-våningshus, fast med extra allt kan man säga. Tänk dockskåpsprincipen och du har nog massiva trähus. Så man kan undra, så här, går det att få allt färdigt inomhus? Kan det vara så att med ett hus kommer att det bara är att så här, klicka ihop och då finns redan VVS, alltså rörledningar, elektricitet finns, liksom, ja, inte själva elektronerna givetvis, men alla ledningar. Kök och badrum hänger liksom. Ja, ni vet hur ett dockskåp ser ut. Det sitter bara liksom fast och så sätter man ihop det. Men så är det. Så det är inte bara väggar utan även el, VVS, ventilation, styrning, kök och badrum installerat, monterat och testat. 96% av huset är färdigt när det kommer på plats eller när det lämnar fabriken. Så det ger en enklare logistik och en mer säker prissättning i förhållande till kund. Här för att berätta om det så har vi Björn Wisell. Han har inte bara fått sitt LinkedIn-konto kapat igår utan han är också försäljningschef på Nock och han är en marknadsekonom med massor av erfarenhet i ryggen av försäljning. Och han har också varit mental coach åt Balrog Oilers när de tog SM-silver i innebandyn 2003 och sen guld. Han har också varit danslärare i electric boogie och breakdance. Välkommen! Tack snälla! Du glömde tillägget på det där med electric boogie och breakdance. Det var 30 år och 30 kilo sen. Men efter förlossningen så måste jag väl ändå liksom köra en liten. Jag slutade med breakdance midsommarafton 1994 när jag blev uppklappad på dansgolvet mitt i natten och på en utedansbana och vaknade morgonen efter med skrapsår i pannan. Sen sa jag, okay, aldrig mer breakdance. Men electric boogie, det går. Ja, det här med nystartade företag så tror jag att det är smart att ta folk utifrån. Man ska ta några med kärnkompetens och så tar man folk utifrån som kan något annat. Jag kan något annat än trä och bygg. Jag kommer från försäljning 25 år. Har min plats i helvetet garanterad efter att jag drivit callcenter och ringt hem till er på kvällarna och sålt saker en massa år. De säger att att telemarketing-säljare garanterade en plats långt ner i helvetet. Jag sålde dessutom försäkringar så det är ännu längre ner i helvetet. Sista 8 åren var jag försäljningsdirektör på Telenor och lyckades öka basen, försäljningen och vinsten på parabolförsäljning 2013, 14, 15. Jag kan säga att det är lite hetare med trähus än att sälja paraboler 2020. Men, så då gick jag över till det här istället. De som har grundat företaget är en man som heter Örjan Landström som är vd. Han har byggt mycket i KL länge, platsbyggt och konstaterade att det här materialet är så fantastiskt. Så det här, varför ska man stå ut och hacka med det här på site? Varför ska man inte göra det här i fabrik istället? Han hittade en man som heter Olle Knaus som har jobbat länge i bygg. Vart inom Peab-sfären, Mats och Erik med Bröderna Paulsson. Han har varit i Fabege och han har med byggt upp ett företag som heter K2A som bygger en regelstomme. Tänkte gå i pension men så hittade han Örjan och hittade det här bolaget och tänkte det här är för bra för att vara sant. Hoppade in i det här. Sen tänkte de då vi måste tänka lite nytt så då tog de in en galen säljare, mig. De anställde fabrikschef som kommer från Scania och lite så för att tänka annorlunda. Ja, låt oss ge oss in i det här nu då. Ja, förra gången jag var här i september så blev jag inslängd på en slant och hade en slide och var grymt nervös. Nu har jag fått förbereda mig så nu har jag 31 slides och är möjligt ännu mer nervös. Men vi får väl se om jag klarar på en kvart. Ni får slita av mig, annars är det ju kaffepaus efter. Så kan ni stanna kvar när ni vill höra mer om min barndom och så. Ja, vi finns på grund av det här. Det har många pratat om så behöver vi inte prata så mycket mer om det. Det är dags att göra någonting åt det här nu. Sluta giddra, börja trolla om ni kommer ihåg pepparkakshäxan. Det är, liksom, det är dags nu. Jag brinner ganska mycket för det här. När jag började i januari förra året så kom den här en vecka efter. Då ringde min 80-åriga mamma till mig och sa, vad fan har du ingångar i regeringen också nu? Jag hade lite flyt kanske, men det här är det vi brinner för också inom Nokia, att göra saker mer effektivt. Vi finns i Älvängen, 3 mil norr om Göteborg, så jag får också dra ordvitsar, även om ni hör att jag är från andra sidan. Vi kör mycket med, nu får det vara Nock. Och så. Tack. Vi bygger kvalitativt, klimatsmart och kostnadseffektivt, dessutom kundanpassat. Det vill säga det finns inga typhus, vi gör som ni vill. Vi kommer tillbaka till att det finns lite krav för vad man får köra på vägarna, men annars gör vi som ni vill.
Det minsta vi gör är att vi gör klart de här volymerna som Malin pratade om och kör ut dem och sätter dem på sajt, men vi kan även ta totalentreprenader. Jag försökte sälja in mig att jag skulle vara här och prata om kommun, och så fick jag inte det, utan jag fick vara framtidsföretag. Jag tänkte att det var ju kul. Men sen så har vi gjort ett utskick till 10 000 politiker som ni har sett ganska nyligen, tror jag, några av er. Och då sa de, men prata lite kommun också då. Så då gör jag det. Vi kan bygga ganska små projekt. Våra första två projekt som jag kommer visa nu var 26 lägenheter och 16 lägenheter. Och det här tror jag kan vara intressant för kommuner. Man måste inte bygga en helt miljonprogram när man drar igång med oss. Även om vi jobbar industriellt så kan man jobba med ganska små projekt och få lönsamhet i det. Inom Telenor hade man en saying som jag gjorde succé med att använda mig av mycket. Och det var try small, fail small. Så prova. Bygg ett hus. Kom igång. Testa. Strategier är ju jättebra, men ni vet det här med strategier och utskott. Och, alltså det tar ju evigt tid. Gör något. Kör. Ja, det här är egentligen våra grundare Olles, det han brinner för. Att första gången då i världshistorien kunna lyckas med att få ihop ekonomi och ekologi. Vi tar ett material som är dyrt. KL-trä är i regel ganska dyrt. Det är ju massivt trä. Men så gör vi det i fabrik och därmed så kan vi bygga på 30% av vad ett normalt regelstommeföretag bygger på. Vi får ner alltså kostnaden tillsammans ungefär som ett regelstommeföretag genom att vara effektiva i fabrik. Och i processerna innan. Vårt första hus vi byggde var ett Alingsåshem, kommunalt bolag i Alingsås. Ett litet hyreshus för unga vuxna kallar de det för. Det är 22 stycken, ska vi se om jag lyckas med det här. 22 stycken små ettor som ser ut så där. 27 kvadrat och 4 stycken kompistreor kallar de det för. Det är lite tveksamt om den går in under 347 kvadrat, men ja. Om de vill kalla det så får de det. Jag jobbar med sälj. Så här ser vår fabrik ut. Ligger mellan älven och järnvägen i Älvängen. Och så där som det ser ut på vänster där sidan där, så påstår göteborgare att det ser ut i Göteborgsområdet. Det gör det inte, det ser ut så här. Och då tycker vi att det är kul att gå in och bygga hus. Så vi beställer virke, vi säljer kolträ. Första två projekten har varit från Stora Enso. Tyvärr österrikiskt eftersom det inte var klart i Grums ännu. Men nu har vi ju 19 mil till Grums. Vi har också 8 mil till Särö där Södra har startat. Så att vi ligger rätt bra där. Vi får ritningar från arkitekt via konstruktör till oss. Vi skickar dem till Stora. Stora fräser ut dörrar och fönster. Uttag för elledningar och sånt. Vi har en hel del sånt där som ni kan bygga pallar av. Det ska vi titta på. Vi försöker använda uttagen så mycket vi kan, men det blir en del över. När det kommer till oss så är det ett pepparkakshus. Vi har ingen sågspån i fabriken. Har vi sågspån i fabriken har vi projat fel. Då är det någonting som har gått fel i processen innan. Och vi lägger ganska mycket tid innan. Jag kommer tillbaka till det, men system är ju det viktiga med industriellt byggande. Inte hur man skruvar. Så det kommer till oss färdigt. Vi öppnar. Om ni har besökt en traditionell regelstommefabrik så vet ni att de första 10 stationerna är spikavägg eller skjutavägg. Vår första station är lyftavägg. Den är färdig. Uttaget är klart. Det där ska bli en balkongdörr, ett balkongfönster. Och sen sätter vi på taket. KL-trä i de här plattornas form har en felpassning när det kommer från fabrik på 0-2 mm. Vi behöver inga lister. Vi bara lägger på det. Det är fantastiskt. Ja, sen börjar vi sätta in saker. Trä har en nackdel mot betong och det är ljud. Det vet ni allihop. Och därför så behöver vi lite fetare golvbjälklag än vad betong behöver. Ungefär 50 mm, eller 50 cm med det. Då använder vi installationsgolv. Jag skulle kalla det för ett ljudgolv istället egentligen, för det är det vad det är. Måste ha det för ljudets skull, för stegljuden. Men när vi nu har det där så kan vi gömma en massa installationer där. Så vi lägger avlopp, vi lägger el, vi lägger ventilation ibland där också. I det här huset var ett tvåvåningshus, då räcker det med brandskyddsfärg i taket. 3-4-våningshus, brandskyddsfärg, tak och väggar. 5 våningar uppåt, sprinkel, gips eller tjockare väggar. Vi jobbar nämligen med synligt trä så mycket vi kan. Så då tycker vi att det är kul att visa träet. Det är hälsosamt, det är vackert, det är fantastiskt. Det ger ett inomhusklimat som är underbart. Vill man gipsa och få ett sämre, dyrare hus med mindre yta så får man det. Vi säger inte nej, vi jobbar med sälj. Ja, sen sätter vi på dörrar och balkonger och så vidare. Måste de vara gula? Nej, arkitektval. Arkitekter kunde få välja hur de vill. Här har de valt gult. Vi sätter på isolering utanpå. Vi sätter in kök. I det här fallet marbadalkök. Måste de vara marbadal? Nej, arkitektval.
Vi sätter in toalett, badrum. Här var ett ungdomsboende, lite enkelt. Då jobbar vi med fiberskivor. Det är en sorts klickgolv på vägg, godkänt för våtrummen. Inte så mycket billigare än en klinker, men kakel, förlåt. Men betydligt snabbare att sätta i fabrik. Inga torktider. Sen är det här fallet en matta också. Mm. Och där jobbar vi med. Vi försöker göra allting så smart vi kan. Då har vi en förfräst platta som vi lägger i botten, som har en förfräst fall. Lägger vi den på med matta, klart. Vi har assemblin i fabriken som jobbar med el och vatten, så att det är säkert. Som ni ser, killen har ett A på ryggen. Måste det vara Gustavsberg-toaletter? Nej. Vad är det då istället? Arkitektval. Fan, vad bra. Det här är ju. Så här kan det bli. Linoleumgolv har han valt här. Ni ser att det är en list här. Ingen list här uppe. Det behövs inte. Här har vi satt en list. Varför har vi satt en list där? Jo, flanktransmission. Mitt första fina ord jag lärde mig i den här branschen. När vi nu har jobbat häcken av oss med att få bort det här stegdjuret ner i så. Om vi då lägger golvet ända ut i vägg, så kommer det bli färdas dit, ner i väggen och till undervåringen lite förbaskat. Så därför måste vi lägga en liten millimeter ifrån och så lägger man en list där. Så löste vi ljudet. Jag som jobbar med tv tycker att det är ganska sexigt med de här infällda osynliga dragningarna av el in i väggarna. Men det kanske bara jag som tycker. Sen väderskyddar vi tyvärr plast, men det är i alla fall sån här giftfri plast som vi tar hem och kan återvinna. Och fraktar ut det. Här är en färdig etta. Den är låst ytterdörr på. Isolering, spikläkt, kan sätta vilken fasad du vill på den. Allt är klart där inne. Bara flytta in. Vi kör ut det minsta vi gör, som jag sa, är sätta det på site. Sätta det, koppla ihop all el och vatten med det som finns där. I det här projektet så jobbar vi med Peab, som var totalentreprenör. Och det är också en sändning till er som är kommuner. Har ni en upphandlad entreprenör som finns, så kan ni använda den entreprenören som totalare och sätta in oss som under. Sen att vi gör 80% av jobbet, det är ju så. Men det kan man göra. Behöver inte göra gigantiska upphandlingar av allting, göra om allting, hålla på. Utan ta använda den entreprenör ni har, se till att de har oss som UE. Ja, Alingsåsen, ska vi se hur jag ligger. Jag ligger bra till i tid. Jag pratar lite så här galoppkommentator, men jag tror jag kör filmen. Alingsåsen la ut en film på LinkedIn. Om ingen har kapat den så är den här. Det här var faktiskt ett förtätningsprojekt där de la upp det på ett parkeringsdäck. Nu kommer ni se att de öppnar en modul som inte har fyra väggar. Snart. Och det beror på att vi... Här, titta. Det här är en blivande trea. Vi behöver inte ha dubbla inneväggar. Vi har ett sånt vridstyrt material. Det här materialet är så starkt. Så vi kan lyfta modulen med tre väggar på. Med två väggar på. Vilket gör att vi kan koppla samman en fyrväggars modul med en treväggars modul. Och få en tvåa. De här körde korslimat trä. De körde solceller. De körde sedumtak. Fulla investeringsstöd. Miljöstödet. Alltihop. Bra hyra för ungdomarna. Fantastiskt att bo i. Bra affär för kommunen. Win, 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 win. Alla glada. Ja, sen, ja, som sagt, vi satte dit och sen tog PA vit och satte dit fasad. De här hade då valt att göra en fibercementfasad. Det här var första gången som jag såg när man ett traditionellt bygge. Jag hade bara sett de här rullbanden som vi kör på. Vi har ju någon sorts bilfabrik vi håller på med. Där liksom varje hus rullar fram. Rörmokan står vid station och huset kommer till honom. Var fjärde timme kommer ett nytt hus och så går de in. Ska vi nämna det att de trivs ganska bra med det, våra arbetare också. Att de kommer till samma plats varje dag, jobbar inomhus. Springer inte 10 000 steg upp och ner i huset, utan de jobbar där. Huset kommer till dem. Men här kom traditionellt bygge. Vi byggde, det var 36 moduler totalt. Vi byggde badrum och tvättstugor och, badrum, tvättstugor och trapphus och allting i fabriken också. Vi byggde de 36 modulerna på 5 veckor i fabriken. Satte upp huset på 8 dagar. Wow! Vad snabbt! Och då kan man tänka, vad sa du? Här är inte hiss, här är 2 våningar bara. Behövs ingen hiss. Man kan få ha hiss om man vill. Men här är ingen hiss. Det är arkitektval. Här är traditionellt, och satte de då började de sätta såna här fiberplattor på. Och så. Det har vi konstaterat att det är smart om vi satte fasad i fabrik istället. Det som tar 1 minut i fabrik tar 1 timme på site, kan man säga. Så ju mer vi kan göra klart innan vi kör ut, så tjänar man massor av pengar. Och vi slipper ju deponi, vi slipper en massa byggbodar där folk ska bo i åratal och massa saker. Det är massor av fördelar. Men det blev snyggt och de vann lite sån här arkitektpris på det där och grejer. Så det var häftigt.
Jag går vidare och visar snabbt för ni ska se hur det finns för annan potential. Kan man bara bygga ettor? Nej. Kan man bygga två och tre också? Det här är 16 lägenheter, Vårgårda. Om man är snäll och trevlig och har ett projekt som man är lite intresserad av kan man få komma och hälsa på oss och komma in här och hälsa på hyresgäster. Se hur det ser ut och hur det blir. Det här är en privat fastighetsägare i Vårgårda. 8% direktavkastning på det här projektet, skatta hela vägen till banken, fulla investeringsstöd, miljöstöd, hela skiten. Stora moduler, här har vi granabgolv. Ja, bra. Ja. Vi har gått över till granabgolv och kör det nu, funkar fantastiskt. Granab är också här idag. Så. Här står hon längst till, vad blir det för er, vänster, och målar utanpå modulen. Varför hela tiden målar hon utanpå modulen tror ni? Har hon blivit galen? Nej, det är insidan på nästa modul. Det här är en sån här mälhistoria. Så att vi behöver inte dubbla väggar. Det är kul att det är en tjej också, eller hur? Här har vi klinkergolv med komfortvärme. Kan man få om man vill. Och fiberskivor igen. Laxrosa. Arkitektval. Kör ut dem. När vi sätter ihop där så gör vi klart på site såklart. Så då monterar de granabgolvet där igen. Fick jag säga det igen. Jag får lite pluspoäng va? Ja, mycket bra. Så här blir det här hemma hos Alice, hon bor där, hon är 30 år, inflyttad i hennes möbler. Och henne kan man besöka, hon är väldigt trevlig. Och kök, marmoladkök igen då. Så där blev det laxrosa. Här, det var någon som sa att man inte jobbar med synligt trä, eller man vill, inte, man vill se träet. Titta vad man ser träet. Va? Den där väggen, en 160-vägg, den är läcker. Den kan man springa in i med ganska hög fart kan jag säga, man kommer studsa därifrån. Den, det är en tv-vägg. Den ska klara 60 minuters brand, ju, fyrsidig, så det gör den, kan jag säga. Den klarar nog 2 dagars fyrsidig brand. Ja, så där ser det ut i resten och så här blir fasaden. Vi har ingen omflyttning i våra hus om vi inte gör dem lite så otrevliga. Så vi har tagit bort räckorna på balkongen så att det ramlar ner någon ibland. Nej, men det var inte riktigt klart. Men jag var tvungen att ta när det var en solig dag. Numera så är det sån här spännstål, heter det, spännmetall, även runt där och på de franska balkongerna. Träfasad får man välja om man vill. Hur var det med där? Arkitektval. Oj, nu fick jag 5 minuter. Ja, men det kommer lösa sig. Ja, titta, jag är framme för framtidsspaningarna. Det jag skulle prata om egentligen. Fan vad kul. Då har jag 8 framtidsspaningar. Det är bra bland de sista, för jag tror att de är sagda de flesta. Och vi säger något emot varandra. Det viktigaste, nu har jag visat hur vi bygger. Vi bygger upp till 8 våningar. Vi har byggt 2-våningshus. Men vi bygger upp till 8 våningar enkelt. Just nu tittar vi på ett 12-våningshus faktiskt i Göteborg. Där det är 2 våningar betong, 10 våningar trä. Så det går att bygga. Men 8 är enkelt relativt. Sen är det här en intressant bransch. Jag som kommer från tv-branschen. Till och med när man säljer tv-abonnemang så har man en startavgift. Men i den här branschen så har man så här. Nej, starta en fabrik, köp in virket, anställ personalen, bygg huset. Sen får du betalt. Det är inte jättelätt att konkurrera, men vi har byggt 2 stycken 2-våningshus, kommit igång, tuggat igång och nu är vi på gång, nu klarar vi 100. Men ni kan få köpa 20, 30, 40, 50. Ni kan få köpa på, ja det kommer jag till, förlåt. Digitala verktyg är ju egentligen grunden till det här. Det här är det absolut viktigaste. Att se till att man inte håller på som man alltid har gjort. Arkitekten sitter och ritar, skickar till en konstruktör som tar ut det på papper, lägger in i sitt system, ritar om. Skickar det vidare till oss som tar ut det, lägger in det i nytt system. Skickar det till Enzo som tar ut det, stoppar in. Alltså det är ju galenskap, så här kan vi inte ha det. Så vi jobbar väldigt mycket med det. Vi har köpt in ett system som heter Vertex som vi kaddar i och som vi kopplar samman med vårt monitor. När vi gör det här kommer vi ganska snart nu kunna ner på skruvnivå veta hur vi ska bygga huset. Ingen deponi, ingen äta. Äta är ju för roligt uttryck som jag har skrattat åt ett år nu. Alltså vad är det? Det är etablerat liksom. Äta, det är fantastiskt. Tar vi igen på slutet genom lite äta bara. Nej, det gör vi inte här. Det finns inget äta. Och det finns inget LPP, löses på plats. Har de ritat fel så blir det fel. Då blir fönstret upp och ner. Det är ingen snickare som kommer med en 2-tum-4 på plats. Jag har satt en 2-tum-4 istället. Utan nej, det är klart. Och lägg lite tid på det här. När det här är klart så kommer det bli mycket billigare i slutet. Har jag fått min 3 än eller? Den är förverkad, okej. Okay. Exakta material vi pratade om, det som är fantastiskt med KL. Många som går från betong inom trä hoppar över regelstommen därför att det här med KL är lite likt betong. Det är stora plattor som man kan såga i. Det är lätt mycket trevligare att såga i trä än i betong, men annars är det ganska likt. Och det är en fantastisk passning. Man kan prefabricera fabrik, det har jag redan hunnit säga. Höga trähus, ja man kan bygga väldigt högt.
Det tjatas om det. Det är första frågan jag får alltid. Hur högt bygger ni? Hur högt bygger ni? Och jag väntar på frågan, hur brett kan du bygga? För liksom, vi kan bygga högt, men varför inte bygga vanliga hus? Hela landet behöver tvåvåningshus, fyrvåningshus, femvåningshus. Så låt oss bygga lite vanliga också. On Top är stort. Vi är med i Luleå Tekniska Universitets Vinnova-projekt med Timber On Top heter det, där man då tittar på att bygga uppe på befintliga hus. Det är ju inte stor grej. Framförallt i miljonprogramsområden i Stockholm, Göteborg och Malmö, där det är dyrt med mark. Ska man bygga uppe på de här gamla miljonprogrammen. Det är ju feta betonghus som står där. De klarar lätt två, tre våningar trä uppe på. Ha målet att piska. Det kommer ju massa investeringsstöd. Det kommer massa gröna fonder. Men det kommer också krav på LCA-er. Det här är lika många träbokstadsförkortningar som tv-branschen. PEF är den nyaste Product Environmental Footprint. Same shit, different name, nya konsulter. Men om vi löser systemen, om vi har allting i systemen så är det jättelätt att ta fram en LCA, eller hur? Vi vet ju precis vad som finns. Sen är det här viktigt. Det ska vara trevligt att bo i husen. Det ska vara mysigt. Och om ni kommer till Vårgårda och kommer in till Alice, eller Monica som är en pensionär som gärna pratar med er, så kommer ni känna hur fantastiskt det är med de här husen. Biofili är läran om människans nedärvda längtan till naturen. Nu fick jag ettan. Det kanske blir så här. Vi tycker om att bo naturligt. Vi tycker om att ha växter. Vi tycker om att se växter omkring oss. Då mår vi bra. Det här vi pratade om tidigare. Ju mer det här ökar, ju billigare kommer det bli. Men redan nu går det bra att köpa trähus. Vi har byggt i trä länge, vi kan trä, ni behöver inte vara rädda. Om er totalentreprenör som jobbar mest med betong säger att det kommer bli 30% påslag för risk, för det är riskfyllt att bygga trä, tror de inte. Det är inte riskfyllt, vi vet vad vi gör, jag lovar. Och jag tror hårt på efterfrågan. Greta-generationen kommer inte nöja sig med att bo i betonghus, de vill bo i sunda trähus. 10 sekunder. Jag tror att du hädanefter kommer heta Björn. Du kan kalla mig vad du vill, älskling Wisell. Jag heter vad du vill, jag ska heta i jobben med sälj. Ja, precis. Det är ungefär samma sak. Ja, ja. Same shit, different name. Precis som du sa. Tack så jättemycket. Ge honom en applåd. Tack.